heter Martin Olsson och jag kommer från Katrineholms äventyrsklubb. Hitbjuden för att prata om live. Man kan undra varför jag ska prata om live här för. Om alla dessa fina personer och organisationer här. Men jag tror att det kan vara ett verktyg för er att bland annat nå ut till ungdomar och få en högre motivation och engagemang hos dem. Ja, live. Det här är en definition på hur man skulle kunna förklara vad det är. En teaterform med olika teman, med fri improvisation utifrån en karaktär som du har skapat. Det kan vara ett par deltagare, upp till tusentals deltagare. Det kan pågå en kvart, upp till en vecka. Det kan vara allt ifrån barn och familjer och pensionärer som deltar i samma spel. De olika teman som kan vara allt ifrån medeltids fantasy-tema, som det oftast är i Sverige idag. Det kan vara nutid, det kan vara ett postapokalyptiskt tema, det kan vara 1930-tal. Man kan välja precis vad man vill, vilket tema som man nu vill utforska. Och det som jag tror är nyckeln till och det som kan göra att det blir bra att jag pratar om det här idag, det är utmaningen som vi har att väcka ett engagemang idag för friluftsliv, hantverk, historia, kultur, personlig utveckling och gemenskap. Alla de här delarna blir så mycket större när man sätter i ett sammanhang när man åker på ett live. Det är någonting som förenar och kanske inte är så stort intresse för det idag. Speciellt om vi ser på ungdomen då. Där Facebook-uppdateringar och spela diverse online-spel kan vara viktigare än att engagera sig för sin hembygd och sitt kulturarv. När du sätter in det i ett sammanhang och har under ett live så blir det lite annorlunda. Till exempel idag om du skulle fråga en 17-åring att ja, men nu ska du ut i skogen här. Du ska leva här under en, ja, i alla fall ett veckoslut. Utan några IT-uppkopplingar. Du ska laga mat över öppen eld. Du ska sy dina egna kläder. Möjligtvis för hand till och med. Du ska läsa på en himla massa om olika, om kultur, om religion, om politik, om levnadsvanor, vad har man för namnkultur och så vidare. Du ska dessutom utmana dig själv i det du gör. Upptäcka nya sidor hos dig själv. Det är kanske inte så många 17-åringar som skulle svara ja på den frågan, att de skulle vilja göra det. Och dessutom träffa en massa nya människor, både äldre och yngre och föräldrar. Men gör man det på ett litet annorlunda sätt? Nu ska jag ta på mig lite kläder. Sådär, hörs det bra nu? Jag tror att det är fler som skulle vilja ha kläderna på sig, för det här är ylle som är ett helt underbart material. Jag kanske får se upp några sådana här till nästa höstmöte. De här kläderna har för övrigt har jag sitt helt för hand själv. Riktigt. Man blir stolt när man gör någonting för hand och har gjort det själv dessutom. Om man istället till den här 17-åringen skulle säga så här att jag har talat om ett live som ska vara om ett par månader. Kallas Månvaka, och jag tänkte vi ska åka som ett prästerskap. Vi skulle behöva några som spelar hyrsvärd. Kanske några skrivare och någon kunskapare eller en kallad spion. Skulle du vilja följa med på det? Vi kommer bo ute i skogen. Bo i tält, men vi kommer hjälpa oss åt att fixa det, så kommer det bli det så schysst ändå. Vi kommer laga mat över öppen eld, och det kan vara rätt så mysigt ändå. Och det är faktiskt nästan som att ge sig in i en film, fast på riktigt. Lite som Narnia, fast alla vi här får vara med om det. Och det är riktigt häftigt, för man får skapa sin egen karaktär. Man får välja själv vad du vill spela. Skulle du vilja vara en enkel bybo, eller en mystisk shaman, eller kanske en tapper riddare? Så skulle du kunna vara det.
Du får välja själv hur, vilka egenskaper den karaktären ska ha. Och du får fixa dina egna kläder. Skulle du vilja se ut till exempel så här, någon form av präst, då skulle du kunna göra det. Eller som hon på bilden där, vara en form av shaman och improvisera ihop några häftiga kläder och på dig. Det är många som säger ja till det. Och historien och kulturen är helt fantastisk. Allt ifrån påhittade raser och kulturer och länder till de som har tagit inspiration från dåtidens eller nutidens kulturer och länder som finns idag. Och du får själv välja vad du tycker om de här kulturerna. Och det är helt okej att tycka illa om något för att just få utforska den biten, att vara någon som trycker ner någon annan. Å andra sidan kan du också spela en väldigt generös och tilltalande person. Du får välja själv att utforska det. Och man läser med stor iver allt detta. Den personliga utvecklingen kommer också in i det här. Upptäcka nya sidor hos dig själv. Är du till vardags lite blyg så kanske du kan sätta på dig mer än en mask och pröva dig fram på hur kan jag vara, liksom, vara lite mer att ta för mig, lite mer burdus. Men det är helt okej att göra det under det här spelet, för det är bara en del av spelet. Du inte är på någon på riktigt, utan det är en del av spelet. Kim är till exempel i röd mössa, 13 år, syr allting för hand. Brukar komma med pekpinnen till mig ibland och säga Martin, så där ska man inte göra, utan det är det här materialet man ska använda. Nu senast ett live tidigare under året så höll han ett tal för ett 60-tal personer. Ett så här brinnande eldtal. Och han gjorde det utan att dära på rösten. Helt fantastiskt, 13 år. Så den personliga utvecklingen är väldigt stark. Man får utmana sig själv. Och gemenskapen då? Du får vara med och träffa massa häftiga människor. Och det roliga är att det inte bara ungdomar, utan det är, liksom, det är familjer som är med, det är föräldrar, det är pensionärer och det är barn också. Men alla är där för att skoja tillsammans och uppleva detta. Om man träffas verkligen. Till vardags, ja men vi sätter på en film. Ja men hur mycket träffas man där? Här är det verkligen alla ute i skogen. Om man har ett fantasy-tema. Och man är under de här dagarna och upptäcker någonting helt fantastiskt. Och det är kortfattat hur ett live skulle kunna vara. En liten inblick i det. För att gå över till någonting lite mer. Jag antar att det sitter några som är lite mer analytiska av sig. Under de här konstnärliga formen kanske här inne. Så har vi lite kort statistik. Senaste livet som vi hade. Abraxas jord. Hade 160 deltagare. Drog deltagare från hela 75 orter i Sverige. Vi har även haft deltagare från Norge och Tyskland. 34% var kvinnor. Där ser den kurva som går uppåt där i andelen kvinnor som är med. Eller tjejer för den delen. Hela 22% var delaktiga på något sätt. Hjälpte till med förarbete, efterarbete. Skrev intriger, skrev stämningstexter och så vidare. Så det är ett väldigt stort engagemang här. Och det är från som gammal som ung. Så ni ser så är det i alla fall 10% som befinner sig i åldersspannet 31-63 år. Så möten över generationsgränser sker. Och man blir mer också som ungdom intresserad av till exempel den kunskapen som äldre har, som vi unga inte har. Ja, kort och intensivt, så ska det vara. Jag hoppas att ni har fått en inblick i och en känsla för vad live är, vad det gör och kan göra för landsbygden, bland annat för intresset för friluftsliv och kulturhistoria. Tack för mig. Thank you.